Idag ska jag visa er en mycket kär ägodel till mig. Vi hade det inte med första barnet, men jag saknade det verkligen. Så vi prioriterade att köpa in det nu till andra barnet. Och det är min Omni 360 Cool Air bärsele från Ergo Baby. Och till min hjälp för att visa den här idag så har jag med mig en speciell liten hedersgäst. Det är min 3,5 månad gamla dotter Lilo. Det finns ju fruktansvärt många olika bärselar att välja mellan. Och har jag inte helt fel så tror jag den här ligger på bäst i test just nu. Vi valde Cool Air just för att vi vanligtvis åker utomlands en hel del. Och då vill vi ha ett material som andades lite extra mycket i värmen. Man kan bära barnet i 4 olika positioner. Man kan ha ansiktet utåt, ansiktet inåt mot den. Eller på ryggen eller på höften. Det fina med den här selen är att den fördelar vikten jämnt på axlar, rygg och höfter. Och man kan bära ett barn mellan 3,2 kilo upp till 20 kilo. Så det går ju att bära ganska länge. Den ligger på ungefär 1490 kronor. Så hur använder man den här selen? Här i bak så finns det en liten snabb guide som visar hur de här spännena ska sitta beroende på hur stort barnet är. Sen tycker jag att det är lättast att man först sätter på sig axelremmarna innan man spänner åt den här runt höften. När man spänner åt remmen runt höften så ska man tänka på att bandet ska ligga liksom ovanför, vilandes mot höftbenet. Och sen spänner man åt remmarna så att den sitter riktigt tajt runt kroppen. Efter det brukar jag ta av ena axelremmen för att sätta i barnet i selen. Och sen när jag har upp axelbandet igen så ska man spänna åt den här remmen som liksom är mot skulderbladen. Och jag vet inte hur de här människorna som gjorde den här bärselen tänkte där. Eller om de var extra viga. Men jag tycker den är svår att nå. Men när det till slut går så ska man också spänna åt den remmen ordentligt. Till sist så spänner man åt remmarna på sidan för att barnet ska få en ergonomisk sittposition i selen. För att man ska veta att barnet sitter i en bra höjd så ska man tänka att man ska kunna pussa barnet på huvudet. Så här kan vi gå runt och mysa hur länge som helst. Eller så är det perfekt om man ska gå in på affären en snabbis eller gå offroad i skogen. Många användningsområden. Jag tycker den här lilla fickan är ett stort plus. För där brukar jag lägga min telefon och en liten handduk. Och även det här, ja jag brukar använda det som regnskydd. Men ja, insynsskyddet som man kan spänna på så här också. Det man ska tänka på när man använder sela det är att alltid böja på knäna om man måste böja sig ner. Och inte på ryggen så barnet inte riskerar att trilla ur selen. Om du vill se fler klipp och recensioner av mig, glöm inte att gilla det här klippet och följa min sida.